kom in på dansstället där. Jag hade bara betalt entrén. Kommer in. Vem står där? Sen satt vi hela natten, mer eller mindre, och bara pratade om gamla minnen och vad det. Sen har vi varit ihop. Ja, den dagen som jag vann, de fyra första numren fick jag indirekt. Sen gick det 3-4 drag till. Fick jag in den femte. Du ska ta sexan? Jag ska ha sexan. Varför det? Det är miljonen där bakom. Det är det, ser du, din rackare! Det är otroligt! Ja! Hur låter man då, Bert? Va? Det är glädjetjut rätt som det var här uppe. Jag vet en till som blir glad. Ja, naturligtvis. Jag har ju alltid haft en dröm, och det är att äga en motorcykel. Nu när jag vann en miljon vill jag gärna förverkliga den drömmen igen. Och till saken hör ju det att Ingerd har ju aldrig åkt motorcykel innan. Jag tyckte det skulle bli häftigt. Alltså, aldrig åkt motorcykel och så helt plötsligt bara kunna ta en tur på tvåhjulingen. Bara inte köra för fort, för då slår jag han i sidorna. Det kom det. Ja. Nästa år är ju en dröm att få åka ut till Norrland och se midnattssolen. Och få åka i de här serpentinvägarna på motorcykel vore fint till nästa år. Jag sa just det. Hade Marie varit med så skulle jag ta på mig slips.